Sändningen presenteras av Sportbladet Play, K-bygg, Livsmedelstillverkarna och Motala kommun. Ja, han har gjort jättebra. Ja, studsande boll för Timfors och returen rakar han dit. Är det lillebror Hulthammar? Ja, det är Oskar Hulthammar. Oskar Hulthammar 1-0. Får se om de fortsätter med det, om det är något tillfälligt på att de hamnat där ute. Ja, Persson ger sig iväg en del. Kommer Broberg, skickar den i mål! Ja, jättefin mål. Kvitterat på K-bygg Arena 1-1. Tim Persson. Potnikov inte riktigt har den kapaciteten. Nej, där har ju Potnikov mer renodlad. Titta här då! Karlgren hela vägen upp i taket och då har vi ledning för borta gänget. Karlgren! Ja, det gjorde motorna bra att de verkligen... Ja. De sjunker inte ner utan de står kvar så att de kunde bli offside. Det är ganska öppet nu. Florén skjuter! Är det mål? Filip Florén kvitterar på K-bygg Arena. Bra gjort utav de fornesertarna. Men Seppenen, Henninen, Enander. Ja, vem är det som skjuter? Det är ju Filip Florén som får trycka dit den där hörnan. Av defensiven från Villa Lidköping. Seppenen. Då kommer han. Ja, han skickar den till hög! Som skickar in 4-2. Var kom det därifrån? Blixt från klar himmel. Jag skulle stärka dem jättemycket att få med sig. Brigitte Lund. Går han ut i favoritvinkeln? Ja, det gör han. Så skickar han den i mål! Och då har vi reducerat på K-bygg Arena. 4-3. Men var sist på mål? Sirius hämtar in. Det blir kryss på sinken. Skjuter hög! Och det är mål! Hög skjuter och gör sitt andra mål! Får bort sitt på en och en halv minut via timeouten. Kommer hörnan in. Det är Edlund som skickar in den. Kristoffer Edlund gör sitt första mål i matchen. På sinken. Han ser ut att ta den sannolikt. Hörnan kommer in nu då. Det är nu det ska ske. Oj, oj, oj! Rätt upp i nättaket! Kristoffer Edlund kvitterar! Det är typ... Sändningen presenteras av Sportbladet Play, K-bygg, Livsmedelstillverkarna och Motala kommun.